Sjöngrarin. Leksak. Och där har vi nästa gäng. Alltså Batman. Och Bella parkerar på det där. Och Lace vilar lite på filten. Hej på busen. Ja. Ja. Sluta nu. Som lekte hade så roligt innan. Tills jag kom. Vad så stolt han var. Sprang iväg med sin leksak. Jag har en toft på den och du kan kämpa med den. Tjejerna. Eller Blaze. Kolla, hon drar med halsen. Ja. Kolla, kolla. Nu kommer det en till och vill vara med här. Kan vi ta tag i den så? Lille bass. Vann du Blazen? No. Jag känner inte den andra. Åh, oh, hon var nöjd då. Kolla, svansen börjar uppåt där. Ja. Så de tar bort det bra. Mm. Bettan, Bagheera och Baloo. Ni två är där små pusarna. Det var en liten äcklig. Han agerar. Kostina. Ja, en stor boll och en liten kille. Hej, Bagheera. Ska vi ta den bollen? Ja, fotbollskille. Det är fort nu. Mm. Det är en stor liten bollaka. Åh, Bett. Det går undan. Batman har apporterat sin första boll, Batman. Ja.
Hallå och Blaze. Och Blaze. Hej. Ja. Stora knuten på den. Ah, hej, hallå, duktig kille. Jaha. Gillar du vatten? Ja, hej, Malou. Hej, killen. Lilla Bass. Och Bagheera. Hej, killen. Och lilla Bass. Och hej, Malou. Vad har du gjort? Då blev du trött och bäll. Åh. Så, segrarna. Batman har tagit en knut här. Hej, Batman, fin kille. Oj då. Har jag en konstig sak i handen? Ja, har jag en konstig sak i handen. Lilla tjejen. Ja. Hej, så söta vi är.